Tobias Andersson, näringsutskottets ordförande. Tidöpartierna har nu presenterat en energipolitisk inriktningsproposition. Vad är det regeringen lägger fram nu? Ja, men det är egentligen två tydliga saker. Det ena är ett mål för planering där vi säger att vi fram till 2045 tror att näringslivet kommer att behöva 300 terawattimmar. Och därför ska vi planera för detta. Alltså vilka verktyg behöver vi för att klara av att nå det målet. Det andra är ett mål om leveranssäkerhet. Vilket förenklat innebär att det ska finnas el på den plats och i den mängd som efterfrågas. Och då behöver vi ställa betydligt fler krav på elsystemet och de olika kraftslagen framöver än vad som har skett historiskt. Under pressträffen nämndes kärnkraftverken. Hur ser det ut med planerna för kärnkraftverk? Är det några konkreta steg som tas? Men jag vet att det finns såväl kapital som vill investera i kärnkraft. Jag vet att det finns producenter av kärnkraftverk som vill leverera det till Sverige. Jag vet att det finns platser där man vill ha kärnkraft. Och allt det talar ju för att vi kommer se en kärnkraftsrenässans i Sverige. Med det sagt har regeringen behövt att fokusera på det regulatoriska. Vi har behövt att riva upp hinder som funnits i lagstiftningen för ny kärnkraft. Vi har ett par utredningar som tittar på frågorna och vi har en kärnkraftsutredare som håller i helhetsansvaret. Så jag ser positivt på kärnkraftsrenässansen. Och vad sägs om vindkraftverkens framtid? Men ska man vara helt ärlig så det är klart att den propositionen vi lägger fram på regeringen eller på riksdagens bord idag, det innebär ju att man börjar premiera de funktioner, den systemnytta som kärnkraften genererar med sin stabila produktion, med möjligheten att vara relativt flexibel och så vidare, samtidigt som den kraften som vindkraften kommer att drabbas av detta eftersom att de inte kan leva upp till de systemkraven vi kan utan är beroende av andra. Du nämnde även energiplanering och elmarknad och beredskap. Kan du sammanfatta kort dessa förutsättningar? Ja, men vi kommer nu från offentligt håll, från statligt håll, ta ett bredare ansvar för energiplaneringen. Alltså, vart behöver vi kraft? Vad ska det vara för kraft? Hur påverkar det? Vart behöver vi elnät? Hur ska det fungera? Vi underlättar för utbyggnation av detta, inte minst genom att angripa de långa tillståndsprocesserna som idag råder. Vi ser också att elmarknaden behöver utredas, just så att man prissätter el på ett sätt som skapar incitament för investeringar i elproduktion som behövs för systemet. Och beredskapen är ju väldigt bred, men det jag inte minst berörde elberedskapen, alltså att i händelse av kris, hur har vi det då med elförsörjningen? Vad har vi för typ av garantier på att vi kan hålla den uppe även om vi skulle bli utsatta för en cyberattack eller än värre? Och hur är det med samsynen inom Tidöpartierna när det gäller energipolitiken? Är ni överens om exempelvis vindkraftens framtid? Ja, men den här produkten som vi presenterar idag, den är ju vid och den är bred och den skapar en inriktning som regeringspartierna och Sverigedemokraterna alla har skrivit under på. Med det sagt finns det ju nyansskillnader och där vindkraften som du nämner är kanske det som tydligast skapar en skiljelinje där Sverigedemokraterna är betydligt mer kritiska till vindkraftens vara eller icke vara och såväl till vilken nytta den har tillfört.